Bra! Vi um, fick en fråga förut på 801010 gruppen om vitamin A och jag ville liksom kolla upp det för jag hade ändå lite minne av att det var inte så enkelt som att bara titta på kronometern. Så vi ska faktiskt ha lite djupare koll på detta uh, ur ett närings... Uh, uh, ja, hur man rekommenderar, hur man ska få i sig, hur man verkligen ligger till. Det finns, det finns ett jättesnabbt svar på det här egentligen. Men vi ska titta lite grann på vad det här är för något. Vitamin A egentligen inte så intressant på en växtbaserad kost. Och problemet är att kronometern missvisar lite grann. Och jag har kollat upp och researchat detta ganska djupt och kommer fram till att äh, det är faktiskt baserat på kött. Den <laughs> rekommendationen som de har på kronometern. Kronometern är då ett program då som man kan kolla då näringsämnen som ser ut ungefär så här. Ehm, man kan då kolla fram näringsämnen, vitaminer, mineraler på olika saker. Ehm, Yes. Eh, och vi ska faktiskt reda ut hur man tar reda på när man äter en växtbaserad kost. Hur mycket man behöver egentligen. Men i grund och botten så behöver man inte vet, titta på den här föreläsningen egentligen om man nu äter en växtbaserad kost. Eh, det är väldigt ovanligt att det faktiskt händer att man får brist. Eh, bara specifika, den största risken är väl att man får för mycket. Så, vad är vitamin A bra för? Jo, ögats funktion och mörkerseende. Ett protein då som heter rodopsin. Eh, och det är jättebra då som hjälper till med det. Och epitelcellerna, epitelcellerna som täcker ytorna på slemhinnor och hud. Resistens mot infektioner, förgiftning och allergiska reaktioner. Så immunförsvaret har en ganska stor jobb med. Koncentrationen av syre i cellerna. Eh, och det är ju bra att ha syre i cellerna. Fosterutveckling. Bra så att man inte får för lite och inte för mycket. Och även under tillväxten hjälper den till där. då Och vad får man det ifrån då? Jo, man kan få det då från växter och då heter det då Provitamin A, karotenoider. Och då finns det då tre stycken som man tittar på mest. då Beta och Alfa-karoten och Beta-Kryptosantin. -kryptos och den svenska namnet vet jag inte på den här faktiskt så det får väl vara engelska namnet hittills. Eh, gröna blad hittar man det då, eh, specifikt. Or eh, Orangea <laughs> och gula grönsaker, tomatprodukter och frukter. Eh, och topp fyra är då sötpotatis faktiskt. Kan man ju nästan se på färgen, väldigt orange rakt igenom. Eh, spenat, morot, cantaloupe, jättegod melon. Eh, och detta då i kroppen i rätt mängd omvandlas då till retinol, den användbara avitaminet då, som finns i, ja, i djur. praktiskt taget. Man kan även då äta djur om man vill det, men ingenting jag rekommenderar. Retinol och dess estrerade form, retinylester, då, lagas till större delen i leven. Eh, och det har ju hänt att eh, um, Polar explore, Explorers, vad heter det på svenska? Eh, polar Explorers, ja de är ute i alla fall och får tag i en isbjörn då och dödar den och sen så äter de levern och de får överdos. Speciellt i, om de äter en, en isbjörns lever. Eh, problemet med att beräkna sitt avvitamin då då. Många, i, när man äter då mycket frukt och mycket raw food, man ska säga, vill man gärna veta hur mycket kalorier man får i sig, och hur mycket näringsämnen man får i sig, så att man verkligen tar ansvar över sitt liv. Och det här programmet är jättebra. Det är enkelt och simpelt. Man bara går till kronometer.com och då kan man då stoppa in vad man äter och så ser man då om man får i sig tillräckligt olika näringsämnen. Tyvärr är inte det anpassad för just vad du äter. Alltså den är anpassad då efter en husmanskost och då behöver man oftast mycket mera av olika saker. I det här fallet så behöver du faktiskt mer av vitamin än vad en köttätare. Eh, och det kommer vi titta på lite grann. Eh, Kronometern och andra program använder sig av internationella enheter, internation ja, IE och UI, eh, International Units. Och EU är baserat på animaliska produkter. Så om du då stoppar in då som vi ser på bilden här om ni kollar närmare så ser ni att eh, man kan få då en viss mängd med inter International Units på vitamin A där då om man väljer olika saker. Eh, men tyvärr är det baserat på kött eh, och, och retinol snarare. Och då behöver man då någonting för att konvertera Internationella, internationella enheterna till någonting som faktiskt visar hur egentligen mycket man får i sig, hur mycket kroppen kan faktiskt använda. Man använder sig av retinol då om man omvandlat då någonting. Om man använder, omvandlat då från grönsaker till exempel till användbara det finns, finns flera olika sorter. Vi kommer att titta på det. Man använder sig av RE för att kunna omvandla olika källor av A-vitamin till användbart retinol. Och för att få en rättvis bild kan man inte omvandla hur står det fel där, iu ska det vara, till RE rakt av för att omvandla olika av olika källor. Och omvandlingen ger olika mikrogram användbart retinol. då. Um, om man då har då ett mikrogram retinol av djur då, eh, får man då 1 mikrogram användbart retinol. Det är en ganska enkel konvertering. Om man då tar då kosttillskott av betakaroten eh, så får man då 2 till 1 eh, och oftast är ju de blandade också så det är svårt med både retinol och, eh, och betakaroten. Eh, 12 mikrogram betakaroten från mat då får man då ett användbart retinol, så det behövs det alltså tolv gånger så mycket mer eh, mängd för att få en, en, ett mikrogram användbart retinol. Och, och till exempel på karoten så behövs det 24 gånger och samma sak då på betakryptosantin. Eh, och de här betakaroten, karoten alfakaroten och betakryptosantin är de som finns i växter. Um, och i större delen så är det betakaroten, i mycket små mängder så är det då alfakaroten och betakryptosamtin. Uh, så ni ser då så kroppen måste konvertera konvertera och kroppen måste även konvertera och bearbeta från djur också. Uh, så det krävs ju olika saker. Så jag tittar då på National Institutes of Health och det är en för health professionals, alltså de som jobbar med hälsa, en bra genomgående text för hur man faktiskt ska titta på A-vitamin. För det är inte bara att säga att ah, du, du ska äta det. Ofta är det så att man kan inte förklara för allmänheten som inte har någon koll om just hälsa eller kost eller enkla, tekniska detaljer om just vitaminer och mineraler. För det, allting är inte svart och vitt. Men här är alltså för, jag har kollat igenom det här, läst igenom, det är väldigt väldigt intressant. Jag kan ha hållit på med det här i två dagar och tittat på det här. Um, och jag ville kolla då, hur mycket behöver man då de här RE? ett ekvivalenterna um, Då behöver man alltså, som ni ser där, som jag har sett inringat lite grann. Um, 900 mikrogram ekvivalenter. Och för män och 700 för kvinnor. Eh, om man tittar på barn så är det lite annorlunda, så jag tog med hela bilden här. Eh, men praktiskt och för, för gravida så behöver ni lite mera, för de som ammar behöver ni lite extra mera. Och det betyder bara för att ni behöver äta mer. Och av rätt saker förstås då. Eh, ska vi se. Ja, då behöver vi alltså 900 och 700, beroende på om du är man eller kvinna. Och vad är bästa sidan då för att kolla upp sitt A-vitamin? För att när man då kollar runt här i kronometern så finns det ingenting om retinolekvivalenter. För de här IU eh, är ju ändå baserat på hur, eh, väldigt grovt uttryck för att de tar med både från djur och från växter så det blir ingen exakt, så därför har de tagit någonting emellanting. Eh, I och med att de baserar på att man ska äta väldigt, väldigt stora mängder med kött, eller eh, animaliska produkter som innehåller då A vitamin retinol, eh, så ska man då helst... Eh, man ska inte titta på IU men man, man kan använda det av det. Eh, så vi kommer att titta på lite snart. Så den bästa sidan är ju då self eh, Nutrition Data. Eh, och den har då en ganska avancerad och väldigt detaljrik eh, innehåll på vad man kollar. Då. Och Om man då tittar på A-vitamin, kollar detaljerna så hittar man då Retinol Activity Equivalent. Eh, och det är det som är intressant. Eh, för vi kan ha alltså vi kommer titta på det också. just det um, Här kan man i alla fall se då att det uh, innehåller inget alpha karoten. Um, jag är lite osäker på om det verkligen stämmer, om de inte bara har inte hittat någonting eller om de uh, inte har kollat det. De kanske inte har någon data för det. Uh, jag, jag vet inte. Uh, och sen Betakaroten väldigt mycket och Betakryptosamtin är ganska lite. Um. Så. Och här till exempel paprikoser så behöver man då 900 mikrogram till exempel. Och det här var ungefär 300 gram aprikoser så fick man då ja, 3000 vitamin A. Som är då minimum egentligen om man äter då kött. Så det fungerar inte riktigt att räkna så. Så retinolakvivalenten är 158 och man behöver 900. Det räcker inte. Så vi kommer titta då på hur man konverterar. Så Um, och det som jag har markerat här, um, för att vi är många som använder uh, kronometern för att verkligen ta reda på vad man får, uh, hur mycket av man får. för Man kan vara lite orolig, och jag får inte tillräckligt eller någonting sånt där och då är kronometern ett väldigt bra sätt att titta på. Uh, så vi tar fram den igen, kanske inte behöver göra det. Um, och då har vi då en EU uh, som vi kan titta på där. Kanske en lite, liten bild, men ni kan i alla fall se. Um, nu har vi 5000 IU här då. Och det betyder alltså att en IU, eh, International beta betakaroten, som man egentligen bara behöver räkna på. De andra behöver man inte titta så himla mycket på, Alpha-karoten eller betakryptosan. Det är ganska små mängder. Um, men ibland så kanske det är relevant. Um, men inte alltid. Så det man oftast man behöver man titta på är just betakaroten. Och då behöver man omvandla då till 0,05 betyder det då. Eh, lika mycket praktiskt taget, så det är väldigt, väldigt lite. Så man behöver ganska många en internationella enheter för att uppnå sitt dagsbehov. Och hur mycket internationella enheter behöver man då? då? för att det ska bli rätt. Hur ska man ställa in sin kronometer? Och det här är den här nedladdningsbara versionen. Självklart kan ni gå då till den webbaserade som många föredrar, jag föredrar inte den. Men ni kan alltså ställa in då på 1800 internationella units avvitamin vitamin för män. Om du är en kvinna så kan du ställa in det för 14 000 internationella units. Och det är egentligen bara att du Dubbelklickar på vitaminet och så ställer du in det. Här har jag ju redan gjort. Annars skulle det ligga på 3000 här, men som sagt, det är baserat på, växt, på djur. och det här är När jag rekommenderar så ska vi äta eh, växter och det är därför man behöver ganska mycket. så um, och Någonting som kan vara ganska intressant är att hur, hur mycket får man egentligen om man äter då en större delen växter? mat från växter som är en väldigt hälsosam variant. Då. Och då ska vi titta på det. Vi har, jag har ett exempel här. Där till exempel. Jag rekommenderar en väldigt stor mängd med frukt. Det finns inget övre tak att äta frukt. Man får alltså hälsofördelar oändligt mycket. Så du kan praktiskt taget bara äta frukt, olika sorter. Då och massvis med bra saker och få i det allting du behöver praktiskt taget. Men alla vill inte göra det förstås och jag respekterar det. Jag äter till exempel då 1000 gram till frukost. Skala då, så, så väger jag om jag nu vill väga. Jag vet ungefär hur mycket 10 bananer innehåller, så ungefär 10 bananer. Så 1000 gram där och spenat använder jag, lägger ner då en färsk spenat. Och så jag äter jag då kanske 1000 gram spenat, äh, potatis. Och sen så kanske jag äter en stor mängd med just ris eh, och det är oftast bönor, det är massvis med grönsaker, men jag tog inte med det. Det var en exempeldag här. Eh, och den dagen kan man då få ja, eh, 19 394 och det var ju praktiskt taget perfekt. Eh, 108 procent av mitt vitaminintag. Eh, och andra dagar så har jag fått i mig mycket, mycket mer. Om vi till exempel... Då kan jag äta aprikoser. Eh, eller... Vi eh, ja, tar Ta Tar vi den eh, 1500 gram. Kan jag ibland få i mig. Och det är ju... Alltså jag behöver ju ungefär 3000 kalorier. Så jag har fått i mig halva här då. Och sen så kanske jag äter då ytterligare Uh, ja, Dates, hittar då dadlar, kanske får i mig då en uh, 500 gram. Och då är jag uppe i 50 000 enheter. Mm. Och det är inte många och 50 000 enheter är ju då om vi omvandlar vi då 50 000 enheter. Till uh, retinol ekvivalenter som är den rätta 49 000. Delat på... Eh, ska vi se här. Nej, gånger. 0,05. 2450. Och jag behövde egentligen bara 4900. Eh, och... Men det låter ju jättemycket kanske folk tycker också. Du får ju hur mycket som helst. Det måste ju vara giftigt. Det stämmer inte. Um, när man tittar då på skadlighet av just vitamin A, för man har ju kanske hört att man ska inte ge för mycket A-vitamindroppar till sina barn och att, att gravida kanske inte ska äta lever för det innehåller för mycket A-vitamin. Um, och eftersom vitamin A, retinol då, um, som är då från djur, eller ja, den här från kosttillskott, är fettlösligt, då lagar kroppen överskottet som kan leda till hypervitaminosis. Jag uh, vet inte vad det svenska ordet är för det. Hypervitaminosis A. Det att man kan så att det finns B, det finns olika. Eh, inte B, tror jag, att det finns. Eh, men E till exempel. Vanligen får man då toxicitet från kosttillskott och terapeutiska, men kan även få från kosten. Eh, och eh, ungefär 28 till 37 procent av den amerikanska befolkningen. Jag är nyfiken på vad den svenska tar egentligen men det är nog inte långt ifrån. En tredjedel av amerikanska befolkningen tar då vitamin A i olika former som i kosttillskott. Alltså en tredjedel. Och detta kan leda till kortare liv. Både av retinol och, och betakaroten. Så alla kosttillskott på A-vitamin är helt onödiga om man inte har akut brist i det. Så man kommer från något land som man inte har ätit då på A-vitamin någonting alls eh, av någon olika anledningar. Man svälter eh, av olika anledningar. Men då bör man egentligen bara korrigera det med kosten. Och kosten är det bästa. Och till exempel bt som då finns. Finns då bt och bara här olika snälla A-vitaminerna. Eh, och i och med att man inte äter bete-karoten så får man ändå exakt rätt mängd i kroppen med A-vitamin. Man får alltså inte för mycket eller för lite, utan kroppen reglerar det perfekt så länge man får det från hel mat. Det är det viktigaste. Och det här är är ett mantra jag pushar för, så att ni ska förstå att det är det är extremt viktigt. <laughs> um, man kan äta 90 eller ungefär 10 av maten kan vara då raffinerad form i olika sorter. Uh, men 70 av, nej mer 84 av den svenska befolkningen äter i någon form ganska hårt raffinerad mat. Av maten är den 84 Ser Säger jag rätt nu? Kosten av den svenska befolkningen är 84% raffinerad. Den är väldigt, på något, sätt, på något sätt, raffinerad. Vi anser inte att animaliska produkter är en hel mat heller. För att man skulle anse att det skulle vara en hel mat, då skulle vi vara karnivorer och vi är inte karnivorer. Vi är inte 100% köttätare, vi har inte samma anatomi. Plus att det innehåller ingen fiber. Så enligt mig så är det inte hel mat. Det innehåller massvis med vitaminer och mineraler men det finns också farliga ämnen så när vi får då eh, externa ämnen som vi inte själva kan reglera, vi kan inte reglera de här ämnena från, om det kommer från eh, hårt raffinerad mat eh, på samma sätt, speciellt från kött, så kan det bli problem. Eh, så att få i sig hel mat är en stor nyckel för att faktiskt bli frisk. Vi fortsätter här. Eh, Betakaroten skadar inte embryo foster eller kan leda till fortplantning som överdosering av retinol kan göra. Även stora kosttillskott, doser på ja, ganska stora mängder eh, skapar ingen toxicitet, men det kan leda till ett kortare liv. Det finns många andra anledning, anledningar också. Eh, man kan leva dåligt i övrigt, men eh, man har sett att det är en gemensam eller en nämnare i alla fall som det kan leda till all, direkt. Direkt man kommer till någonting raffinerat eller någonting processerat som är kosttillskott, även oljor, så är det då en negativ effekt på vår kropp. Um, speciellt om man baserar kosten på det. det här det Vi ska basera kosten på hel mat. Det är det bästa sättet för att bli av med problem så kroppen själv kan reglera problem. Um, nästa punkt, det enda som kan hända är caroten där Karotenodermia. <laughs> um, det är engelska igen då. Jag hittar inte något svensk motsvarighet för det. Um, och det är ett ofarligt tillstånd där huden får lite färg. Uh, och Det är intressant faktiskt. För Man såg då i en studie uh, att man faktiskt såg bättre ut. Så den här personen som är i mitten Eh, hon hade då inte tagit betakaroten beta eh, i stora mängder. Då. Eh, och den till vänster hade då inte tagit betakaroten men hade då eh, tärnat sig. Eh, solarie. Gått på solarie då. Och jag tror hon var till och med ute i solen, jag kan tänka mig det. Men den personen och när hon sen den tredje längst till höger är den med Betakaroten och inte gått och solat i solarium eller i solen. Jag har, och den här personen då kom, ansågs av de här, i den här forskargruppen, då, de här olika testpersonerna som de frågade, då, säger, vilken tycker du ser bäst ut? Och det är ju den till höger. Så att man får då en bättre komplexitet, en bättre hy av att äta stora stora mängder med just A-vitamin. Bättre färg. Och när man äter då i stora mängder med frukt och grönt då får man helt naturligt ganska stora bra mängder med betakaroten och det är inte negativt på något sätt. Ja, det var föreläsningen här om A-vitamin. Jag kan ta lite frågor. Ni kan fråga på... I, om ni har sett mig på Facebook lägga upp eh, om den här kan ni skriva där. Eh, ni kan även... Test, test. Ja, bra, det fungerar. <laughs> eh, ni kan eh, skriva på Hitbox förstås, i chatten här. Och på Facebook sidan eh, Och om olika föreläsningarna Så, här har vi då frågor. Eh, vi ser att man kan kombinera det med fett, till exempel olja på en sallad. Vi undviker ju det på 80-10-10 när man äter 80-10-10-kosten. Eh, oljor är helt onödigt, Det finns ingen plats för det är en hälsosam kost. Eh, självklart kan man ju ta lite, lite granna om man är brainwashed av ja, hur alla säger att olja är bra, men det finns ingenting. Det är 100 fett praktiskt taget. Eh, så det du ska få tag i fett är ju då hela källor igen. Det är som alltså nötter, avokado, frön, alla möjliga olika bra källor. Hela oliver, inte olivolja. Att använda fett med A-vitamin är ju när man äter väldigt, väldigt lite A-vitamin. Då kan det vara okej, okay. då hjälper det till att absorbera just A-vitamin. Men om man redan äter en växtbaserad kost, då kommer man automatiskt kunna ta hand om de här stora mängder och omvandla det lätt till just retinol ekvivalenterna. Rätt mängd av det. Så det är inget problem alls egentligen. Bara man äter tillräckligt med frukter och grönsaker. Nästa fråga där. Juice av morot räknas som raffinerat? Ja, juice, är, det finns inga fibrer det det väl lite av det. Det du skulle kunna göra är att du uh, juicar morot Problemet med det är ju att det oxiderar, men så kan du lägga ner fibrerna igen i det, men jag ser ingen mening med det, för du skulle lika gärna kunna juice, äh, mixa det. Eller så kan du koka det lite lätt, eller ångkoka försiktigt. Um, du kommer lättare åt lite av näringsämnena då, men det är ju, man förlorar en, även, även värmekänsla och vitaminer. Um, men just saker som vi kommer titta lite grann på, kommer ha en liten sån effekt. Um, precis, man, man ska ha... Så, det fungerar. <laughs> uh, man ska ha så mycket bra fibrer i kosten som det bara går. Man behöver alltså inte uh, hålla på att processera maten. Så minimal processering som möjligt. Och att koka någonting, att omkoka någonting, att ugnsbaka någonting um, är ju en minimal processering. Det är ingen hård raffinering på så att säga. Det är ingen, man ska processera så lite som möjligt för att behålla eh, så mycket av helheten kvar. För det är då kroppen vet vad det är för något, enkelt sagt, eh, och kan processera det i sin kropp på rätt sätt. Yes, så hela tiden kommer jag ha, kan man titta på hur det ligger till med just att så fort det blir så man processerar någonting väldigt hårt, man tar ut ett visst ämne eller drar bort ämnen, eh, eller, ja, då blir det en, ett ämne, som en produkt, <laughs> inte mat längre. Eh, och det är inte alltid bra för oss att äta. Det finns vissa undantag när det är Just för veganska kosten möjligtvis. Man inte äter jord, till exempel, för, och där B12 kan finnas. Om man äter inte så mycket insekter, då B12 även kan finnas. Men det finns andra sätt att faktiskt få i B12 också. Ja, det är en annan grej. Det är en annan sak att prata om. Så, då var den slut.